Hej alla barn! Nu ska vi åka runt på en liten tur och hälsa på en del andra barn som jag tror att ni känner. Titta! Jag kan flyga! Har du sett där det spökade? Det är jag som är grevet kvar! Hjälp! Hjälp! Nu närmar vi oss Katthult där Emil bor. Det är det Mia. Jag kan inte ge det till mamma. Rätt ifrån snickarboa. Över till matboa. Har ni märkt att vi flyger? Och Karlsson som vanligt. Karlsson, han är en vacker och genomklok och lagom tjock man i sina bästa år. Och han kommer flygande när han vill. Men vad har hänt med oss nu? Vi har ju blivit en otäck råtta. Bertil? Oj, vilket åskväder. Ronja och Birk. Folka så, Ronja, systra min. De hade flyttat in i borgen. Orka din ärkemickel! Jag ska häva dig ut ur Mattisborgen! Har du pinsvänget med dig, Mattis! Men till sist blev de nöjda. Det var här Jonathan tog sin sjuka lilla bror på ryggen och hoppade ut genom fönstret. Jag kommer, Jonathan. Jag kommer. Hon metade. Undra på att skorpan blev glad. Jonathan! Men i Angeljana fanns också Törnåsdalen, som inte längre var en fri dal. Här härskade den grymme tänden. Hans ännu grymmare drake, Katla. Sen kom den stora slutstriden som gjorde Törnåsdalen fri. Jag ser ljuset!